God morgon. Idag är det lördag och jag står här i gardinen för att det är så jävla stökigt där bakom och jag har inte orkat städa. Om jag ska vara helt ärlig. Eller jag har faktiskt inte haft tid att städa därför att jag kom hem hit till lägenheten i torsdags eftermiddag. Direkt, det tog inte ens en timme så började jag få riktigt mycket ångest. Alltså fruktansvärt mycket ångest. Jag lider av väldigt mycket psykisk ohälsa och väldigt mycket sånt. Och det är därför jag åkte ut i stugan också, för att därför jag andas, där lägger jag allting, alltså allting bara, jag lägger ifrån mig alla problem och all ångest och all skit överhuvudtaget, all stress och press. Och sen så bara är jag där ute och kan andas. Men när jag kommer hem igen, då blev det, alltså det bara sköljde av mig totalt och jag fick så mycket ångest så att jag, en stund så trodde jag faktiskt att jag skulle dö på riktigt, jag kunde inte andas, jag fick ingen luft, jag bara satt ihop krupen och hyperventilerade. Nej, så jag har mediciner för min ångest som, jag tål dem inte riktigt så de gör att jag sover som en gris. Så att jag tog dem vid 10-11 i torsdags kväll och sen så sov jag till 5 igår eftermiddag. Så jag sov alltså i alla fall 15 timmar. Sen så var jag vaken i 3 timmar igår och kände att nej, fan jag mår fortfarande skit, jag behöver det här dygnet för mig själv. Så jag tog en till och sen så sov jag tills nu. Nu är klockan 8 ungefär på morgonen. Nej men jag brukar faktiskt göra så att när jag mår riktigt riktigt dåligt och känner att jag behöver få ut det, då ger jag mig själv ett dygn att må riktigt piss. Alltså då menar jag riktigt riktigt piss. Jag vill inte prata med någon, jag vill inte träffa någon, jag gör ingenting annat än att gråta. Alltså jag bara gråter och sover. Och det är ett dygn. Och ger jag mig själv mer än så, alltså om vi säger att jag hade fortsatt idag på samma spår, då blir det istället en vana i min hjärna, min hjärna vänjer sig vid att få må dåligt då. Och då fastnar jag i det. Så att nu har jag haft mitt dygn och nu har jag mått riktigt skit. Och nu är det inne på dygn 2 och nu tar vi nya tag. Så att ni ser, jag är lite gymklädd så att jag ska faktiskt gå ner till gymmet. Jag har saknat det som fan för jag har inte kunnat gymma när jag varit ute i stugan för att det är så jävla långt. Alltså jag har ju tränat där ute men... jag har saknat gymmet så in i helvete ska jag vara ärlig och säga faktiskt. Så att, nej, nu ska jag ta och gå ner till gymmet alltså. Wanna say that I miss you, but I don't wanna need to. Be the one to hold on for the longest time. I don't know, I don't need to. Be so cold when I'm with you, oh. But I know you don't want me not asking why. Cause you told me so. You get to say what never worked, say what never worked, yeah. But for all we know, I could be the one you want, singing bleeding love at the top of our lungs at 4 a.m. Baby, why don't we play pretend so I could carry you home again. Not as friends, but you go. If I told you so. Klockan nästan 10:30 och jag kom till gymmet. Det var jätteskönt att få gymma igen faktiskt nu när det var ett par dagar sedan. Så var det jätteskönt att bara få ut allting. Och när jag kom ut så upptäckte jag att det var så himla himla skönt väder. Det var en riktigt riktigt vårdag. Så att jag kände att jag ville inte gå in och sätta mig. Så istället så köpte mamma lite frukost, gick bara hem och hämtade lite vatten och en bok. Och sen så har jag nu precis kommit ut till en av mina favoritplatser i Västervik. Det ligger nära hem till mig, det tar bara 10 minuter ungefär att gå hemifrån mig. Men det är nästan aldrig något folk, det är lite uppe på ett berg så det är jättefin utsikt. Ja men det är bara, man får bara vara i naturen liksom och det är ju någonting jag verkligen älskar. Nej, men så jag ska sätta mig här och äta min frukost och läsa min favoritbok lite och bara... Nu har jag suttit här i lite över en timme. Så nu börjar det bli dags att packa ihop och gå hemåt. Så ska jag duscha och göra mig lite i ordning. Och sen så ska jag hem till mamma och käka lite påskmat.
Jag var och firade påsken hos mamma med henne och Pelle och käkade lite påskmiddag och sådär, jättemysigt. Så för en stund sedan så kom jag ut hit till stugan. Så nu sitter jag här och dricker lite rosé och äter lite jordgubbar och bara myser, som vanligt. Voices wanna sing, sinners harmonize till they can't hear anything. Thought that I was free from all that questioning, but every time a proud mess, another one begins. Klockan är 8:30 på kvällen och jag är kvar ute i stugan och det är jätteskönt. Micke och hennes kompis kommer alldeles strax ut hit och gör mig lite sällskap. Jag har för tillfället 4% batteri på telefonen, så att jag tänker att vi avslutar dagens vlogg här. Så hoppas att ni har haft en jättetrevlig påsk. Så hörs vi!